Jag heter Ola Hedin och titulerar mig som realisatör. Och väldigt mycket av det som en realisatör gör på det här området handlar om att jag hjälper företag, organisationer, privatpersoner och liknande att själva realisera sin sociala webbnärvaro. Och min primära målgrupp när jag jobbar är professionella amatörer. Därför man vill jobba professionellt med någonting, men man vill inte förskaffa sig den professionella kunskapen kring webb. Kan det vara mycket kodning i foto, så är det ju väldigt avancerade saker. Så att jag hjälper folk att kunna göra väldigt mycket själv. Och i det arbetet, det är då jag har kommit fram till att börja jobba med WordPress. Jag satte upp min lilla karriärstege här som jag gått från. Från frontpage till vignett story server, tillbaka till frontpage, Joomla, och sen ett par år tillbaka så är det bara WordPress för min del när jag jobbar med webb. Och jag ägnar kanske 2 till 3 timmar i snitt varje dag till att bara pröva tillägg och mallar, provköra dem, ladda ner dem, se vad de går för, när de kraschar, fram och tillbaka hela tiden. Och det är utifrån de erfarenheterna som den här trendspaningen kommer att utgå ifrån. Så jag har ingen statistik att luta mig på speciellt mycket, utan det handlar mer om de erfarenheter som jag fått under den här perioden. Och till sist där, jag är medskapare av VP Café, som är ett litet nätverk som träffas på café runt om i Stockholm en gång i månaden. Och det är gratis, och det är där jag jobbar ihop med Maria. Så att det är vi som står för VP Café tillsammans med en person som heter Jonathan Sulo. Om man då tittar lite grann på de trender som har börjat. Efter ett tag, så när trenderna inte är så populära och man pratar så mycket om dem, så är det snarare att de kanske har ebbat ut eller blivit en hygienfaktor. Men den kanske viktigaste trenden under senare tid har varit mobile first. Mobilen, allting ska fungera först och främst på mobilen. För allt fler surfar och jobbar med webben på hemsidorna på paddor och mobiltelefoner. Och ett sånt exempel kan se ut så här. Det här är en WordPress-site på ett hotell i Stockholm. Där de helt och hållet har struntat i navigationen och har en så kallad off-canvas istället, som gör att det är lätt att trycka med tummen på mobiltelefonen och så vidare. Det här är någonting som är väldigt populärt. Samtidigt så vet jag från erfarenhet att många som är vana vill ha en vanlig navigation, vilket gör att många sidor idag har en toppnavigation, men när den går ner i responsivt läge så åker det ner. En annan hygienfaktor är ju att de alltid är responsiva som en del av det här, så att de fungerar lika bra på alla plattformar förhoppningsvis. Och sen då så har man gått från att klicka sig runt på sidor till att scrolla sig ner. För ett par år sedan bara så var det ett elände om man till exempel satt på en liten PC-dator där man skulle scrolla, var tvungen och gå till kanten och dra ner. Nu har ju även sedan ett par år tillbaka även PC gått över till möjligheten, och Mac har haft det sedan länge, och sen mobiltelefonen. Att man behöver inte ha allt synligt på en gång, utan det är lättare att scrolla sig ner. Men det där är lite grann en kulturfråga. Och ett annat exempel på en sån är en sida som jag själv har varit involverad i, där vi har en sån här navigation som kommer på mobila lägen. Men vi har dessutom lagt in möjlighet att filtrera artiklar, så att filtret kommer in så att inte man stör den i form av en sidonavigation. Utan då har vi stoppat in det där, och sen samtidigt när man är väl inne på en artikel och vill skapa ett bokmärke, då kan jag lägga till ett bokmärke för att spara artikeln. Samma sak. Så vi använder i den här sajten sådana här off-canvas som vi kallar, som kommer ut och in på båda sidorna i lite olika funktioner. Och förhoppningsvis så blir det enklare. Och för andra så kanske man inte ens hittar navigationen. Så det är alltid ett litet problem. Så det här är lite grann av funktioner som har varit under den senaste tiden.
Och då ska vi blicka lite framåt. I presentationen så står det trender 2014 och vi börjar närma oss slutet på den. Men jag tänkte att det kan vara ganska bra att så att säga, lyfta fram ett par exempel på trender som har implementerats här under året men har bärkraft ett bra tag framöver. Normalt sett, om man gör en vanlig Google-sökning på trender och så vidare, tittar på det, vad säger de, så är det ofta såna här saker som flat design och liknande som dyker upp, och där man har så att säga, väldigt mycket designinriktade förslag. Jag har valt att titta lite mer på funktion och saker som förenklar tillvaron i den här listan. Och sen om det är så att ni har fler punkter så får ni gärna lägga till det och avbryta när som och lägga till och komplettera listan. Ett sådär stort jättesteg på WordPress-sidan har varit så kallade flerfunktionella designmallar, multipurpose webdesign. Och det är mallar som kan nästan användas till vad som helst. De är så galet avancerade i sin struktur att vill man göra en ensides sajt som man bara scrollar med navigation som följer med, så kan man förmodligen göra det. Vill man bygga ett jätteslott så kan man också göra det. Så att allting finns i ett och samma. Och fördelen med det är ju att de som utvecklar mallen får en större målgrupp. Och då har de också råd att ge support och utveckla sidan. Så många av de här multipurpose fortsätter inte bara att uppdateras, utan de fortsätter att utvecklas med ny funktionalitet. Jag ska visa exempel på det sen så att ni förstår vad jag menar. En nackdel skulle kunna vara att när man vill göra någonting enkelt och vet exakt vad det är man vill ha, så kan det vara struligt att behöva hantera alla de här alternativen som finns tillgängligt och möjligt. Jag jobbar jättemycket med ett sånt här community som heter Theme Forest. Och jag jobbar inte egentligen mer om annat än att jag är en kund som betalar galet mycket pengar för att köpa saker och ting där. Men här i mitt tycke drivs utvecklingen av WordPress-mallar. Och de ligger ofta långt, långt före de här andra etablerade utvecklarna. Av det enkla skälet att det är en benhård konkurrens och de här utvecklarna måste stå på tå för att kunna göra försäljningen. Fördelen är att de inte alltid har ett helt lager med mallar. De flesta kanske ligger på 2, 3, 5 olika designmallar. Och sen den sista i serien brukar vara den här storsäljaren. Och de andra har varit vägen upp till dem. Men de behöver då inte hålla på och uppdatera alla mallar med samma funktionalitet. Utan då ser de till att mallarna uppdateras. Men de här, många av de här bästa, de adderar även funktion. Och det här Theme Forest, jag kan bara visa, hänger ihop också med en tjänst som heter Code Canyon, som också innehåller WordPress, och där ska vi titta på olika tillägg. Så det här, jag misstänker att de flesta känner till det här verktyget eller den här marknadsplatsen. Och det kommer cirka 3 till 5 nya designmallar varje dag, i alla fall 6 dagar i veckan. Så det är en enorm så att säga, genomgång av eller marknadsplats för att köpa design. Och när man tittar på, jag tänkte vi skulle titta på en först, en sån här multipurpose mall som jag har gjort en liten demo på som heter Total. Ska vi se, den har flyttat ner, den var den högre upp där? Där var den. Du har helt rätt. Den här designmallen är en sån här som kan egentligen designas om nästan hur som helst. I sitt originalläge ser den ut så här. Jag har stoppat in den i en liten demo på min demoserver så vi kan titta på den. Så när man gör en installation idag, och de här brukar ta, har man bara en tom WordPress-installation, så tar det ungefär mellan 5 och 20 minuter att installera
så att det ser ut så här. Med dummy-data, alla funktioner, alla plugin, allting sånt på plats. Så det tar inte längre tid att skapa det här. Sen brukar jag bara bygga baklänges. Man tar bort alla funktioner man inte vill ha och stoppar in det eget, det man vill ha. Och då kan man bygga en sida på en dag eller två. Men då är man ganska nära det här, så här, hur det här ser ut. Men när man köper den här redan från start, då finns det mängder. Det här är nu responsivt, vi ska se med. Jag tror att det finns 30 stycken färdiga designmallar på den här. Nu ser man bara rubriken på den. Andra designmallar har, de brukar snitta på mellan 5 och 40 färdiga olika designmallar som du kan utgå ifrån. Och det gör ju att man kan ganska enkelt skapa sin egen sajt. Sen då så har de här också koppling till kommande trender som kommer på listan här just med avancerade pluginprogram. Så att de har visuella redigerare på plats och så vidare. Sånt är redan inbyggt i väldigt många av de här mallarna. Så att de kan se nästan hur som helst ut. Så att så här ser det ut från start. Och sen så tog jag ett exempel på en helikopter. Paradise Helicopters på Hawaii har använt den här mallen. Och byggt om den helt och hållet. Och i den här mallen då finns shoppingverktyg och det är portfolioverktyg och det är allt möjligt sånt där. Så att, och då, genom att de är så anpassningsbara så kan du nästan bygga vad som helst. Är det någon här inne som har jobbat med just den här designmallen total? Nej. Väldigt enkel att arbeta med. Nu ska jag stänga ner den där. Så det här är en tydlig framväxt och de största mallförsäljningarna av de här multipurpose, de ligger på tiotusentals försäljningar. Nästa trend som kommer in, är det några mer frågor eller några frågor överhuvudtaget där kring fler multipurpose mallar? Ingenting? Nästa trend, visuell redigering. Det här är någonting som har kommit starkt på senare tid. Och det finns ett par olika lösningar som har konkurrerat med varandra här. Och just det här verktyget som är det viktigaste verktyget som har blivit någon form av standard är ju långt ifrån skapat i år. Utan den grundades, eller släpptes 2011 tror jag det var. Så att de har haft en tid på sig. Men när den har blivit standard nu så har den även fått ett helt nätverk med utvecklare som gör tillägg till den här. Så att även om den här tillägget har funnits ett tag så blir det bara bättre. Det kommer nya uppdateringar, nya funktioner och sen nya tillägg till tillägget. Så det byggs upp en liten app store helt enkelt med funktioner kring det här. Det finns ett par konkurrerande verktyg som man också då kan hitta bland annat då på Code Canyon där man köper sådana här verktyg. Och den är toppförsäljaren och den här veckan har det sålt 730 exemplar. Så att det här är big business kring de här verktygen. Och genom att det är ett sådant stort användarcommunity så finns det också support. Det är väldigt många som kan det. Man är inte händerna bara på den här utvecklaren utan det finns fler som sitter och jobbar med det. Och det verktyg som jag tänkte titta på som har blivit standarden heter Visual Composer. Och jag tänkte dema det. Och jag vet inte riktigt vad ni kan när jag blir för enkel och när jag blir för nördig. Så att jag försöker hamna någonstans mellan att vara en riktig WordPress-nörd och en liten mer enklare pedagog. Så får ni säga till om jag blir för krånglig eller om det blir för elementärt. Och det jag tänkte testa och labba med är en mall som är ett utbildningsverktyg som heter WPLMS. WordPress Learning Management System. Och det är bland de mest avancerade designmallar som har gjorts för WordPress. Samtidigt är det en av de enklaste att jobba med som vanlig skribent och användare. Och
den här är spännande att dema av flera olika skäl. Designmässigt så hänger den inte riktigt med. Den är fortfarande ett par år bakåt i tiden. Men det går att ändra alltihopa. Så en vass utvecklare eller bara genom att dra lite spakar så kan man göra det lite mer spännande. Men design är inte det vi tittar på just nu, utan vi ska titta bakom skalet på den här. Och då har jag gjort en liten demo på den. Där jag tänkte visa kort hur man kan göra en redigering. Om vi tar en vanlig enkel sån här sida, så i den här designmallen för WordPress så har de fyra typer utav redigering av en sida. Du kan välja fyra verktyg. Och det som många har längtat efter som inte riktigt har slagit igenom, det finns sådana verktyg, men inget verktyg utom det här har jag upptäckt vara riktigt bra. Det är att nu ligger jag på hemsidan och jobbar med den, och vill jag ändra på texten, då skriver jag bara här. Så jag ska redigera sidan också. Då redigerar jag, och då jobbar man frontend fast med ett inbyggt tillägg till mallen. Så det enda jag får upp det är att jag ser de här funktionerna, paragraph och så vidare här uppe. Jag kan utan att gå in bakom skalet gå in och ändra saker och ting. Så ska vi se med. Nu gjorde jag väl en dalt där. Det gör vi så där. Redigera sida. Det är svårt med såna här responsiva lägen. Och annars är det bara för mig att sätta mig ner och börja skriva. Och det gäller texter, vad jag nu vill göra på sidan. Och jag kan stoppa in bilder, jag kan göra fet stil, ändra vad jag nu vill göra i den här. Så att då kan man se exakt hur det ser ut i designen och jobba med den utan att man överhuvudtaget går in i admin. Det här tycker jag ibland om, det här är det man tycker borde vara standard på WordPress, men inte riktigt har blivit det än. Tidigare så har jag förstått att WordPress höll på att utveckla det här i någon form av uppdatering längre fram, men har skjutit det på framtiden. Är det någon som har initierad kunskap om detta? Om det här är på väg in i WordPress att kunna göra vanlig redigering direkt fronten. Ingen känner till. Därför jag har sett det demas, men jag har inte sett att det har kommit. Det andra sättet med redigeringen, om jag nu väljer att klicka, då kan jag också klicka på Edit with Visual Composer. Då är det också inbyggt i mallen och funkar. Och som nu, när den uppdateras så kommer ni inte se någon större skillnad än annat än att vi fick en ny header där uppe med lite andra funktioner. Sidan ser exakt likadan ut. Också så kallad frontend-redigering, framsideredigering eller vad man nu vill kalla det för. Men när jag går över ett stycke så får jag upp en penna och kan ändra och så vidare. Och där kan jag också gå in och ändra texterna och skriva. Men det är ett... Jag ska se om jag kan minska ner lite så där. Så är det fortfarande... så att säga, det är inte lika enkelt som det förra, men å andra sidan så kan man göra väldigt mycket mer saker. Och det här är det här verktyget då som har väldigt mycket designinställningar. Just nu med bara grundinställningar kan jag ställa in färgbakgrund och så vidare, men med olika tillägg så kan jag ställa in nästan vad som helst. Och vill jag sen då stoppa in ny funktionalitet på den här sidan, då kan jag bara klicka på plus. Då finns det en liten app store, eller vad man kallar för element, olika verktyg som jag kan stoppa in. Och har man ett par såna här extra tillägg eller add-ons, då kan man ha 50-100 stycken olika såna här verktyg. Och det har till och med kommit då verktyg som gör att man kan ta bort vissa verktyg om man får för många. Så där. Men det är väldigt populärt. Och så där kan man då jobba med själva modulen och stoppa in en FAQ och sen så kan jag bygga upp det. Så det här är också så att säga, ett av de viktigaste verktygen att jobba med om man vill ha en visuell redigering. Och den här kan man då även se hur den ser ut i olika lägen direkt härifrån. Men jag kan också gå in och redigera bakom skalet. Om jag går in nu och redigerar på det tredje sättet, jag ska gå in här, edit in admin, så samma sida nu, så går jag in och då ser det lite mer vanligt ut, en vanlig sån här redigeringsruta, och då kan jag också köra den här Visual Composer även både frontend och backend.
Den här frontend-redigeringen på framsidan med Visual Composer stänger väldigt många av det enkla skälet att den ser roligare ut än vad den själva verket är att använda. Det är lite krångligare att se vad man är och vad som händer och det blir lätt fel. Eller, det är därför att det är lite tokigt gränssnitt. Den behöver lite uppjustering. Så de flesta som har byggt in det här i sina mallar har tagit bort den funktionen. Så man bara jobbar med visuell redigering i det här läget. Sen har just den här mallen någonting som också är väldigt vanligt. De har en egenutvecklad eller en composer eller en page builder som man då kan bygga egna kolumner och kombinera med den här. Så att i just den funktionen, det är där de har lagt in de mallspecifika sakerna, learning management funktioner och såna här saker, för att de inte ska stoppa in det i den här visuella redigeraren. Och på så vis så använder man bara de funktioner man vill ha, stänger av dem man inte vill ha. Men de här har fyra olika varianter av redigering i en och samma mall. Där. Så det var trenden lite grann om visuell redigering. Det här har funnits ett tag, men det har slagit igenom ordentligt nu och det har börjat bli en standard helt enkelt. Så det här kommer finnas under lång tid framöver. Sen om det är den här som överlever eller inte, det får vi se. Eller om det kommer andra lösningar som är ännu bättre. Nästa trend. Avancerade tillägg. Och då tänkte jag att vi skulle ta som ett exempel. Vi tar den här VPLMS igen som ett exempel på hur de här mallutvecklarna börjar organisera sig. Många ser de här fristående frilansarna som så att, säga, att det är svårt att lita på eller att det är så små aktörer och sådär. Men de här har en tendens att alltså de absolut bästa utav dem, de ligger och utvecklar långt, långt efter lansering. Jag var i kontakt med dem bara några dagar efter de hade lanserat det här i februari, då, det här plugin-programmet, och frågade om de kunde ta hand om och ta konsulttimmar på att anpassa systemet efter våra behov, för vi skulle jobba med den i ett projekt. Och då sa de nej. De sa nej, vi tar inga custom work som det kallas. De gör inga sådana jobb överhuvudtaget, med motiveringen att berätta istället vad du vill ha, så bygger vi in det till alla. Och det tycker jag är en ganska skön tanke. Så då går man in hos det här och så lägger man in en önskelista på att jag vill använda det här pluginet och jag vill göra det här och det här. Kan ni hjälpa mig med det här? Och sen så brukar det dröja i 1-2 veckor för enklare saker och kanske någon månad eller två för de riktigt avancerade funktionerna. Och sen uppdateras hela mallen för allt och alla. Och om man... Det här är ett verktyg som har en mängd, men vi ska inte gå in på just det här för det är inte det som är intressant. Utan det intressanta är listan längst ner. De har gjort den så att den är anpassad och fungerar helt tillsammans med ett gäng olika av de här. BBPress som är forum, BuddyPress som är community, WooCommerce som är e-handel, Visual Composer, Layerslider. Det är olika typer av medlemskap. Man kan köpa kurser via WooCommerce och, eller lägga då, ett medlemskap för alla kurser och så vidare. Batch OS, det har blivit väldigt populärt att man ska få små diplom och badge att jag har klarat av WordPress 1.0 nu och så lärt mig det, så får man en liten badge på det. Där kan man tillverka egna och sen koppla också upp mot det globala nätverket som börjar växa. Har ni inte stött på Batch OS så ta en titt på det, för det är en trend i sig. Jag tror att det är någonting som kan komma framöver. Det är vissa sammanhang har det redan slagit igenom. Framförallt med certifieringar, att ha en slags idé av vad det är man behärskar. Och så vidare. Det finns ett helt gäng. Och frågor och svar, en av de bästa FAQ-tjänsterna som finns på marknaden, tillverkas av Designwall. DV Answer and Question and Answer, som är ett gratis program som jag varmt kan rekommendera, som också blir bättre och bättre. Den har också byggt in. Ni förstår principen.
Så att sen starten så har de då installerat 37 nya funktioner. Inte bara uppdatering av bugfix och sådär, utan stoppat in 37 nya funktioner sen februari, tror jag det var, förra året. Eller i år. Och det fortsätter utvecklas. Och nu är de här extremt duktiga på att just uppdatera och underhålla community, men de är långt ifrån ensamma. Och det finns andra mallar som man köper som man tycker att nu har de lagt ner så mycket arbete och gjort någonting så galet, snyggt och bra. Och sen försvinner de. Och då är det ingen som köper de här mallarna längre. Så att mitt tips om ni ska jobba med designmallar, pluginprogram, läs på ordentligt vad det är som står i de beskrivningar utav communityt. Svarar de, hur lång tid tar det innan de svarar på frågor, är de tillmötesgående och så vidare. Så att gör er research innan ni köper något, eller köp något för att bara för skojs skull, om ni har de pengarna. För det kostar inte speciellt mycket. Så kan man pröva och se om man har både tid och pengar. Men annars underlättar det jättemycket att läsa på vad det här är för någonting. Några av de verktyg... Jag vet inte... Jag tror jag ska visa på några av de här, så här mer avancerade pluginprogrammen. För att om vi har den här... VPLMS-sidan, om vi tar som ett exempel på när, om jag nu tycker att jag vill ha den här funktionen, jag vill ha de här grejerna, men bloggen är fruktansvärt ful, den vill inte jag använda, så går vi in och tittar på den och så tycker jag att då kan man ju alltid gå in och ändra i koden för att ta bort saker och fräscha upp det och så vidare. Men det finns också då alternativ som gör att ja, då kanske man kan ta en titt på exempelvis Essential Grid, som är ett verktyg som kan ta vilket flöde som helst från WooCommerce eller från postflöde eller pageflöde eller sid, och tillverka olika typer av exempel och skapa, då ser helt plötsligt bloggen ut kanske på det här sättet istället. Ska vi se. Då har de blivit bilder och blivit en grid istället. Så att då kan man stoppa in externa pluginprogram och inte använda den där bloggen om man tycker att den var ful. Och så kan man stoppa in den, så tar den över helt och hållet. Och det finns flera sådana här pluginprogram som hanterar det. Essential Grid är ett av de mest flexibla, men det är också relativt krångligt att konfigurera om man vill något annat än att bara ha dem som är inbyggda. Men det finns ett gäng olika såna här flöden. Ska man se bilden? Ska man se texten? Ska man och så vidare? Ska man, vad händer när man klickar? Ska det poppa upp en video? Eller vad ska man göra? Du kan ställa in det mesta. Så att även om man då har en design på en sida som man inte gillar, men den har den här viktigaste funktionen. Ska man jobba med utbildning och göra ett LMS-system, då kan det vara bra att man har det som basfunktion. Ska man göra en tjänst med kartor, ja, men då letar man efter en designmall som har det. Sen stoppar man in pluginprogram för att hantera resten. Och när jag pratar så här med plugin, stoppa in pluginprogram och så här, då brukar väldigt många av webbutvecklarna få kalla kårar. Av det enkla skälet att vad händer med säkerhet? Hur händer med uppdateringar? Och så vidare. Så där är det... jag vet att vissa på VP Café, eller Jonathan Sulo som är med på VP Café, han brukar alltid rekommendera att man inte ska ha några pluginprogram överhuvudtaget av säkerhetsskäl. Och jag hävdar att kasta på ordentligt och sen tar man in så att säga, och säkra upp dem efter den konfiguration man vill ha. Så där får man verkligen tänka till själv. Risken att det blir lite långsammare om det är väldigt många pluginprogram och så vidare. Så att pröva och se, och det finns inga givna regler vad man får göra och inte får göra, utan man får pröva själv. Det här var ett sånt pluginprogram. Vi ska titta på Flowflow. Jag tror vi ska titta på den lite senare också. Också ett pluginprogram som man kan göra saker lite roligare med. Oj. Så, då ska vi gå in där. Den hämtar in flöden från sociala medier. Så att du kan hämta in vilket flöde som helst från Pinterest, Twitter, YouTube, LinkedIn tror jag, eller om det är på gång.
Det finns ett par sådana här verktyg. Verktyget Social Stream som jag brukar dema tidigare är den som har sålt mest. Den här skiljer sig lite grann, bland annat genom att klicka på en video eller en bild så skickas jag inte iväg utan jag poppar upp den direkt istället. Så jag behåller användaren på min sida. Så att då kan jag konsumera hela min sociala webbnärvaro från en och samma plats utan att jag behöver gå någon annanstans. Social Stream som jag inte har här då, men det är ett annat plugin som där skickas man ut och den påminner om den här designen som också då inspireras utav Pinterest som har blivit något av en standard för sånt här. Ska vi se om det är någonting mer. User Pro, det är ett verktyg för att hantera ett stort internt community. Master Slider är en av flera väldigt avancerade sliders som man kan ha på hemsidan. Eventon är ett väldigt bra verktyg för att göra kalender. Sen i eftermiddag ska vi titta lite mer på de här olika pluginverktygen. Den sista trenden som jag tittar på är att det svåra börjar bli allt enklare. Och det som jag tycker har varit problemet är att hitta effektiva arbetsflöden. Jag gjorde ett litet fiktivt sånt här arbetsflöde här, hur man skulle kunna jobba med WordPress där WordPress ingår som en del i ett nätverk av olika tjänster. Till exempel om jag är på det här eventet. Jag har faktiskt avhållit mig från att göra det. För ska man demo och göra det på riktigt så kommer det definitivt att krascha i ett sånt här tillfälle. Så jag berättar istället och så visar jag på vad som är möjligt. Det finns en tjänst som heter Evernote som är en väldigt, väldigt bra tjänst. Som samlar anteckningar och så vidare. Den växer mer och mer. Den har börjat få fler och fler anhängare även i Sverige. Har ni inte sett den eller känner till den, ta en titt på Evernote. Det är tips. Men de har en app som gör att man kan fota, skanna bilder och så vidare. Fotar man en anslagstavla så läser den även handstilstext i den och så gör den sökbar och såna här saker. Så att om jag nu till exempel fotar med Evernote kameran här inne så genereras det automatiskt en bild in till mitt Evernote-konto. Och då kan jag ha ett annat verktyg som jag kopplar ihop med Evernote. Jag behöver inte ens gå in i Evernote överhuvudtaget. Utan jag skickar in det här, så taggar jag det här och så säger att den ska ligga i den här mappen. Och då ska det vara published. Nu ska vi se om det här kraschar. Vi ska se, jag ska sparka igång ett verktyg här som heter Bloggo. Jag kan visa det här först. Bloggo är ett så här mellansteg som publicerar på multipla WordPress-sajter. Jag stöter ofta på att även det är många som tycker att inlärningströskeln för WordPress är alldeles för lång och stor. Även att göra enklare saker. Och när man börjar märka att det är en tröskel för att börja skriva och lägga in och man vet inte riktigt vad man är och allting sådär, så blir det lätt att man inte gör det. Så att Bloggo är ett sånt här verktyg som finns för Macen så länge, vi får se om det kommer även för PC, som är ett busenkelt verktyg för att publicera till även man kan skriva på ett ställe som multipla peta ut det till olika sajter. Och den går dessutom att koppla ihop med Evernote. Nu ska vi se Stop using Evernote. Jag tar bort den så att det inte är ett problem. Så här ser det här verktyget ut. Otroligt enkelt. Och sen så kopplar jag ihop det här med mitt Evernote-konto och då kommer det automatiskt att föras över till den här Bloggo. Och vips så ligger min bild inne i Bloggo och då kan jag bara säga att nej, det här ska konverteras till ett inlägg. Skriv en rubrik om det behövs. Jag kan gå in och säga att det här ska vara page eller post. Ska vara en slagg på det? Ska vara en featured image? Och då kan jag dessutom redigera den lite grann här inne i det här läget. Gör rätt storlek och såna här saker. Och när jag är klar så är det bara att trycka på publish. Så skickas det här till ens WordPress-hemsida. Och den här går då att hantera både postinlägg och page och standardsidor. Men det som händer nu då
i den här trenden att så att säga, varje delmoment, det är enkelt att fota och ta bilder. Det är enkelt att ha sånt här verktyg. Och så att säga, när de här flödena finns på plats så börjar saker och ting bli allt enklare att använda. Och här är ett sånt exempel sen att om man då har ett enkelt verktyg när man är inne på själva hemsidan och vill ha ett nytt flöde utav artiklar. Artikeln kommer in till sajten, så har de gjort ett... Så kan man dessutom få en helt annan presentation på ett väldigt enkelt sätt. Som ni ser så är det här WordPress standardtema, och det här ser helt annat ut än vad vi är vana att se. Utan då har man bara ett sånt här gränssnitt som säger att styr om och ändra om alltihopa så att det får en väldigt enkel design. Det här är lite grann som det förra pluginprogrammet med Essential Grid som jag visade nyss, fast väldigt mycket enklare att jobba med. Den kom bara för någon ett par veckor sedan, så den fortsätter att utvecklas. Och en annan sak som också blivit mycket enklare, för att det är många som jobbar med många hemsidor, och det här har jag stått ständigt problem att kunna så att säga, hantera multipla bloggar. Om jag har ett inlägg och sen vill jag att det ska finnas på 10 olika sajter på olika domäner och sen vill jag uppdatera på ett ställe. Det här är ett ständigt problem. Nu har det börjat komma ytterligare sån här funktion som underlättar Remote Post Replicator, som gör att du kan stoppa in och ha ett vanligt flöde av artiklar och sen peta in och säga att ett sökord, en kategori eller allting som görs i postflödet ska automatiskt skickas iväg till den och den domänen, och sen synkas de här med varandra. Så det kan också vara så att om någon sen redigerar artikeln på en annan domän så skickas det tillbaka och synkroniseras. Jag har inte provkört det här fullt ut än, och jag vet inte om det håller vad det lovar fullt ut, men riktningen att det här börjar bli möjligt har kommit. Så här finns det sådana. Det här var ungefär de trenderna som jag tänkte visa på idag. Och mycket... Ska jag ta bort här och gå tillbaka till presentationen? Alla länkar och allt material till de här plus väldigt mycket mer kommer att presenteras, både ni kommer få utskickat och det kommer finnas på VP Café och min egen Blyerts hemsida. Blyerts kommer en ny version ordentligt till nästa vecka eller senare den här veckan. Vi har 10 minuter kvar ungefär. Hur ser det ut? Har ni några frågor? Där uppe har vi en fråga. Mikrofon. Hej, jag har en fråga, och det är lite det här klassiska med... Vänta, vem pratar? Jag pratar. Där! Var funktionen bör ligga hemma någonstans? Det vill säga, ska du bygga in saker i temat eller ska du bygga in saker i plugins? För att jag har själv köpt några teman på ThemeForest, och ett var en sån där katalog... Ja, man skulle kunna skapa sin egen katalogsajt, lite som Eniro eller någon... Sånt. Och problemet var att det funkade jättesnyggt och det var snygga kartor och alla massa smarta funktioner. Jag hade typ 300 poster inne. Sen tog jag en annan källa för att jag skulle göra ett annat projekt. Så tryckte jag in 2000. Då kraschade hela webbhotellskontot, fast det var liksom deras kraftigaste. Och då tänker jag bara, de byggde det här smart för 200 poster, men de byggde det inte smart för 3000. Och även när man liksom gör någonting och man bygger in det där, skulle jag vilja byta tema, då går ju inte det, för alla de här liksom kartpositioner och allting sånt, det var ju inbyggt i temat. Så det är ju liksom inte flyttbart. Så vad är i dina åsikter kring det där? Om man tar ett sånt exempel så är det också en varningsklocka man ska kontrollera. Till exempel om det krävs inloggning på sidan, så är det enorm skillnad om man ska ha ett community med ett par tusen eller 15 personer.
Och det är såna här frågor som är sånt affärskritiskt. Kolla igenom det ordentligt och prata med utvecklarna och se vad de säger. Och framförallt om det finns personer i community som har gjort det. Och på din fråga här om det ska finnas då inbyggt eller i mallen. Om man tar ett konkret exempel kring SEO-optimering. Så för bara något år sedan så hade de flesta avancerade designmallar egna SEO-system. Man ser inte det idag längre. Utan nu bygger alla snarare in gränssnitt till SEO by Yoast eller liknande. Samma som med cache-plugin och så vidare. Därför att de klarar inte riktigt av att hålla mallen utvecklad i den takt som det krävs för att uppdatera. Och det kan vara en sån svar på den frågan. Att det kan bero på vilken typ av verktyg och tillägg som man har. Men SEO by Yoast är ett sånt exempel som väldigt många jobbar med. Och på ett VP-café när vi hade så att säga, tog upp det här tillägget så vår expert där, vet han, Nicke, vad heter SEO-proffset nu? Nicke Lindqvist. Ja, just det, han var med där, så vi höll det passet. Och när jag berättade att jag skulle rekommendera SEO by Yoast, då visste jag inte var han skulle ta vägen. Men därför att det skapade vissa tabeller och såna här saker, medans när alternativet är att man inte använder något överhuvudtaget för man inte har råd eller inte är så nödvändigt, så är det ett väldigt bra tillägg. Kunde även han tillstå till slut. Men jag vet inte vad... Så det jag ställer en kompletterande fråga där. Ja. För jag använder själv Yoast och det finns många smarta funktioner där som jag brukar använda. Men det är ändå så att man kanske använder 10% av allting som finns där. Och för vissa kunder ibland när man ska göra något så är det ju så att det enda jag vill ha Yoast till, det är att kunna sätta egna titlar och metabeskrivningar. Aha. Så varför kan inte WordPress, okej, om det är optional då, men att man liksom enkelt i WordPress bara kan säga jag vill ändå ha titel och meta inbyggt i WordPress. Även om du kan, finns plugins för det, så det känns ju dumt att ha ett helt plugin bara för att jag vill laborera med de grejerna. Ja, det kan ju vara så att vissa, jag är dåligt insatt i just om det är på väg, för den jag kan inte svara på det. Är det någon som har ett svar på den som sitter här? Det finns mycket kompetens i rummet. Just den frågan. Nej, jag kan inte svara där. Men vissa saker så kanske man inte behöver. Därför är det så enkel sak. Nu är det där lite svårare genom att det ska synkroniseras med Google. Och då måste ju Google ändras hela tiden. Och då måste ju det följa med den utvecklingen. Så att det kan vara en sån fråga att det är lättare att uppdatera ett plugin än en hel designmall. Och hålla kontinuitet i det. Och dessutom bygga upp en kundkrets kring det. Använda bas. Som är så pass stor att det motiverar det arbete man lägger ner. Så det är ungefär så jag kan svara. Fler frågor? Längst upp. Hej. Det jag tänkte var just katalogsystemen. Har du några bra tips på det? Vi jobbar med stora organisationer ofta som efterfrågar just något katalogsystem för mediebiblioteket. Vilket inte direkt finns stöd för inom WordPress. Inte ens som ett alternativ. Vad ska ingå i mediebiblioteket? Vilken typ av innehåll? Ja, det är ju ett system strukturerar upp sina bilder, PDF, Word-dokument. Alltså istället för att bara ladda upp bilderna och kanske sätta taggar på dem att man har det mer som vilket OS som helst. Jag hade en önskelista i min presentation som jag tog bort här bara strax före presentationen. På saker som jag önskar blir det trender till nästa år. En som var en bättre sökfunktion, en annan var bättre bildhantering än den som finns i WordPress. Jag tycker att det är bland de största, eller bildhantering är fortfarande den största bristen att hantera bilder. Det finns ett par designmallar som är relativt avancerade för att hantera såna här frågor. Men där, om du
Jag har inte något sånt på lager, men det är så specifik fråga så att det är svårt att ge ett bra svar på här. Men jag kan ge några tips på vad man kan leta i alla fall. Men jag får återkomma med den, för att det blir för mycket specifikt annars här just nu. Är det okej? Och då får alla ta del av det. Jag lägger upp det sen på sidan, på katalogförslag. Då får jag tacka för mig. Återkommer här lite senare.